från ett soligt Stockholm till ett regnigt och tråkigt Örebro. Jag ska försöka hitta Jocke. Vad har grabben för bil? Det är en bra fråga. Nu börjar det regna också. Dröm. Kan det vara Saaben där kanske? Här sitter han ju. Hej Jocke. Hej. Första gästen i vloggen. Så vi är. Vlog mode nu. Yes, jag har 11 följare på YouTube. Så nu ska jag till Malta. Och innan så var jag på med henne. Och gjorde vloggar, fast inte med mig från kameran, med andra från kameran. Men jag har aldrig gjort en vlogg. Nej, du har aldrig vloggat själv. Nej, jag är inte som dig som har såhär modebloggar. Det måste man ju ha erfarenhet av. Ja, men exakt. Men jag har inte det. Så då tänkte jag att nu har jag fått min nya GoPro här. Så då testar vi. Så får vi se hur det här blir. Jimmy är utanför dig. Mm-hmm. Vid Systembolaget. Mm. Så jag antar att det var där du bodde. Tjena! Tjena! Hej! Gött att se dig! Detsamma! Vlogg! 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 Ja. Vad är det? Videoblogg! Ja, det är coolt! Mm. Det är jag med den nu? Ja, du är med den nu. Vad är det? Gött att se! Jag ska göra vlogg med jobbet, så jag måste lära mig hur man gör en vlogg. Ja, men du är en bra början. Du är en av gästerna i mitt första vlogg. Marcus Eriksson, för er som inte vet vem det är. Kan låta det. Här körs nu snabb bil. Grymt kör senast. Det var grymt. Härligt. Vi fortsätter driva här. Superstar. En superstar. Ja, så blir det när man kommer till Örebro. Ja, det är så. Man känner många i den här stan. Det är ju många superstars i den här vloggen redan. Vi har. För er som inte vet vem Jocke Hammar är. Han är alltså landslagstränare, eller coach, eller vad är det, förbundskapten för snowboardlandslaget. Det är inte alla, det är inte alla som är där. Erik Kullberg. Kullberg. Här har vi min kusin Ida. Simon är inte min kusin. Och så har vi Sebastian. Släkt typ. Pausa här, bra där. Hjälper Filip så Filip får åka gratisresor. Du är inte fullt. Då får han bjuda mig.